Filip Wennerlund var på bio och där var också ett gäng killar som satt och störde i salongen. Filip han sa ifrån, men det hela slutade med att han fick näsbenet knäckt. Mm, vi ska få varna här nu för att det är en ganska läskig bild. Så här såg Filip ut efter att han hade visat civilkurage. Nu ser han mycket bättre ut. Han sitter här alldeles bredvid mig så ni ska få se honom, hur han ser ut. Näsan är fixad, men det är fortfarande lite blåtiror och sånt där. Välkommen Filip, välkommen också Sven-Erik Arhem. Filip, vad var det som hände? Det som hände var att jag och en kompis skulle ut och se på bio. Skulle se en ny premiärsfilm. Och kommer in till biosalongen, sitter där. Filmen kör igång och det är sex grabbar som snackar högt, är allmänt störiga, kommenterar saker under filmens gång i vågor. Mm. En kvinna säger till dem att nej, men ni får hålla käften grabbar här, för vi har kommit hit och se film liksom. Mm. Och då säger de till henne, nej du får hålla käften liksom. Mm. Och då känner jag i mitt inre liksom att så här kan vi inte ha det, va? Utan, mm. Vi är ju över 250 stycken som tittar på den filmen och vill ju se den utan att bli störda. Så att jag sa till dem, nej grabbar, ni får hålla käften, för att vi har kommit hit för att se den här filmen. Mm. Allmänt ja, irriterad då. Och då lugnar de här grabbarna ner sig och folk behöver rida och vända på sig så. Och det här fortgår under hela filmen då, inte att så många säger till dem, men att de fortsätter att prata. Sen då när det är ungefär 5 minuter kvar av filmen så är det ett par som sitter lite längre fram som går, lämnar salongen, och så vänder sig han om och så säger han, det här var en riktigt dålig film. Mm. Så går han ut och de här grabbarna reser också på sig och säger likadant, det var en riktigt dålig film, och så lämnar de. Men sista killen då, min kompis sitter i raden bakom, så längst bak, och jag sitter näst längst bak framför honom. Så när han går förbi min kompis så slår han till han med öppen hand i bakhuvudet. Och min kompis blir lite förvånad då och bara tänker, vad händer liksom? Mm. Och jag bara känner att det här är inte okej liksom. Någon måste reagera. Så jag reagerar, springer efter han och säger mellan då biosalongen och den här gången ut till gatan. Mm. Så säger jag till han liksom att så här kan man inte bete sig. Och då får du en smäll? Nej, då kommer han är en ganska liten kille, men när hans kompisar vänder dem med 6 stycken, då blir de ganska stora. Så att, och så går de väldigt nära, så han är ju mage mot mage med mig. Va? Så jag sa, nu behöver inte röra mig, säga till han. Och då, pang, får jag en box rätt på näsan från en av killarna. Uh-huh. Och knäcker den, va? En slår, missar, sliter av i glasögonen och så bara haglar slagen då från de här killarna. Uh-huh. Så jag lyckas få upp händerna, skydda mig. Uh-huh. Backa bak och se då att man får ju tunnelscenen och sånt här händer, va? Men jag märker att jag är själv. Men du ångrar du nu att du sa ifrån? Nej, det gör jag inte. Jag ångrar inte att jag sa ifrån. Men jag kanske inte skulle gått halvvägs ut i gången. Jag kunde lika väl stått vid dörren och sagt till som en markering att det inte är okej att bete sig på det sättet. Så att förhoppningsvis att den kille skulle få en tankeställare då, att hur beter man sig egentligen i allmänna forum. Men Filip, den övriga publiken, var det någon annan som märkte vad som hände? Alltså vi satt ju så nära utgången, va? Så det kanske var ett par som satt bredvid mig som såg att jag gick ut. Alla andra hade fokus på filmen. Så att... Nej, jag tror inte. Är du en person som brukar ingripa? Ja, det brukar jag göra. Hur brukar det gå? Det brukar gå väldigt bra. Jag brukar vara lite så ordningspolis på bio. Det har gått bra hittills. Sven-Erik, det Filip säger, jag kanske inte borde ha gått framåt sådär. Är det klokt resonerat? Det är det säkert. Alltså, vi är ju mesar i samhället. Vi säger inte till. Jag själv blir ju jätteretad när folk sitter med fötterna uppe på sätena i tågen och sådär. Men jag säger ju ingenting därför att jag är för feg, ynklig. Vad kalkylerar du med för risk? Ja, jag kalkylerar med den risken att om jag ställer mig upp och leker polis, ni känner igen uttrycket leker polis, då riskerar jag att få på flabben. Det är ännu värre. Jag kan ju få en kniv i mig. Jag kan bli nedslagen, bli dödad. Vi har fall där någon har sagt till att du ska inte kissa i porten, som har faktiskt fått mist livet. Så att här har du klarat dig ganska hyggligt trots allt, även med näsan knäckt. Mm. Det finns alltså en allvarstyngd i detta som jag tycker är väldigt obehaglig. Mm. Många människor vill säga till. Alltså, det klassiska är ju att om någon kommer och ställer sig i kön framför dig, då säger du i regel till, du, kön är där. Mm. Och så förväntar du dig att den här ska ställa sig där bakom. Mm. Men vad händer om den säger, du, vad i helvete säger du, din jävel? Mm. Vad gör du då? Mm. Ja, jag tror att du försöker, bättre fly än illa fäkta, har vi också ett ordstäv som säger. Mm. Och den är nog ganska bra att ta efter. Mm. Det finns väl också en regel som säger att det är
snarare till bråk om det är en man som säger till en man eller om det är en kvinna som säger till en man. Vi har lysande exempel på detta. Alltså, om en kvinna ställer sig upp och säger, vill ni låta den gamla damen vara i fred? Ja. Hon kan få hjärtslag om ni håller på så där. Då har hon mycket större chans att slippa ifrån ett knytnävsslag än om en man ställer sig upp och säger, för helvete, ung jävlar, sätt er ner. Ja, just det. Men Filip, tror du att det hade gjort någon skillnad om du hade approachat de här killarna på ett annat sätt? Nej, utan det var ju en kille som satt bredvid dem som gick ju mitt i filmen och sa till personalen med. Så att det var ju många som hade sagt till, så jag tror det var en ganska allmän irritation i den här grupperingen med. Ja, för det jag menar, det är ju svårt att vara den där vänliga personen som går fram när man blir irriterad. Ofta så är det en situation som du stör dig på. Oh ja, alltså, jag har räknat till 10 mängder av gånger. Även en polisman måste räkna till 10. Man säger ju ofta att en polisman har mycket större chans att göra någonting därför att man kan åberopa sin myndighetsutövning och sådär. Men man måste ändå göra en beräkning. Kan jag klara av de här bankrånarna när jag kommer där ensam ute i glesbygden med min lilla pistol? Jag kan liksom inte gå fram och säga, hands up pojkar. Lägg er ner på marken så kommer jag att boja er den ena efter den andra. Den polismannen skulle ju snart vara död. Men är vi ett fegt folk, Sven-Erik? Ja, visst är vi det. Vi är ett köfolk som ska vara tysta. Lägg inte polis. Sköt dig själv, skit i andra. För fan, tro inte att du är någonting, va? Är du polis? Det är en väldigt vanlig fras att få om man försöker visa civilkurage. Och det tror jag att egentligen är det jättefarligt. Därför att om vi alla ska vara mesar i samhället så kommer ju de som tar makten på felaktiga grunder att få ett mycket större herravälde. Var får du din styrka ifrån att inte vara en mes? Mycket av min styrka får det ju att det är ju min kristna tro. Jag är med i en församling och så här. Och vill ju leva, det är ju ganska höga ideal då när man... lever ett kristet liv. Man är inte felfri eller fördomsfri. Va? Men man har ändå den styrkan liksom, med bön och vänner i församlingsgemenskap och sånt här som stöttar. Va? Och att man vill också förändras. Har du redan förlåtit grabbarna då? Det får jag ärligt säga att jag har. Va? Jag tror på kärlek. Liksom. Jag tror på rättvisa, sann rättvisa. Och den ska skipas. Och så vi lever ju under Sveriges rikes lag. Liksom. Men även om de inte skulle bli dömda där, va, så tror inte jag på hat eller förakt på något sätt löser en sån här problematisk situation. Men tror du att du kommer våga ingripa igen, Filip? Ja, det tror jag. Men jag tror jag kommer tänka till lite innan. Att man kanske inte rusar ut mot 6 man, va, även om jag gjorde det den här gången. Näsan blir bra. Det ser man redan nu. Ja. Det är ju jättestarkt av dig att inte visa hat. Tårarna rinner ner för mina kinder snart. Tack för detta. Tusen tack, Filip. Tusen tack också, Sven-Erik.